Vi kan väl sätta den här någonstans. Mm. Får du plats på en fönsterbänk? Ja, ja. Det är hur breda som helst. Jag ska se hur vi filmar. Ser vi hörnet där? Oj, nu händer ju grejer där. Vem har vi med oss? Och där ute. Så, då spelar vi in i första sovsalen. Min telefon är på flygplansläge kan jag säga. Min telefon är också på flygplansläge. Oj. Är det någon som vill sitta med oss vid bordet? Kommer du ihåg det? Och Agnes och lillebror. Lillebror ville ju hoppa runt här i sängarna. Mm-hmm. Ja. Är du här nu? Är det lillebror? Gå fram till den där leksaken igen, om det är lillebror. Ja, tar du den. Så. Vi går iväg en stund då, men ni kan vara här och leka med sakerna. Så kommer vi tillbaka. Hej på en stund. Hej, hej. Nu är vi tillbaka. Det luktar ju nytvättat i alla fall. Va? Det luktar ju nytvättat i alla fall. Ja. Så. 1-2, 1-2. Nu har vi bytt batterier. Nu är vi tillbaks i sovsal nummer 1. Två staplar bara på batteriet. Är det någon som tar lite ström från oss? Är det någon här inne i hörnet? Det var ju någon här förut. Sådär ja. Vem är det som är här?